Gamla torpet Äggeby gård i Uppland har en historia 400 år bak i tiden. Här finns ett gammalt torp som står ensligt kvar i skogen. Vem eller vilka är det som fortfarande rör sig i torpet? En ensam äldre herre som bor där idag rapporterar om paranormal aktivitet i form av röster, rörelse och påtaglig närvaro känslomässigt. Vi dokumenterar under en natt för att försöka bekräfta dessa upplevelser. Vem är mannen som säger sitt namn flera gånger? Och är det en kvinna som rör sig över golvet i hallen? Äggeby gård. Gamla torpet, originalhuset. Vi är i en av de första husen som byggdes här på 1600-talet. Hallå? Finns det någon här i huset? Det är någon som har lagat mat vid den här spisen. Finns det någon kvinna här? Får jättegärna försöka prata genom den här apparaten som är svart och låter. Men försök att prata genom den här. Finns det någon kvar i huset? Finns det någon kvar här från Äggeby gård? Svårt att höra någonting. Snabbt sen, ja. Kan någon höra oss? Kan någon se oss här inne? Han som bor här, han brukar höra fotsteg här i huset. Stämmer det? Brukar ni gå runt här och låta lite? Ja. Hallå, brukar jag lätt ibland. Jag pratar ju samtidigt. Ja. Så. Sätt dig vid bordet också. Gå fram till bordet och prata med oss. Vi vill vara väl. Vi är faktiskt bara här för att försöka kommunicera med er. Han som bor här, Tord heter han, det vet ni säkert. Han känner av er, säger han, och han hör att ni går här. Så, stämmer att ni går runt här? Vi kan kommunicera på olika sätt. Kan slå ner burkarna till exempel. Så vet jag att det här. Eller knackar, gör någonting.
hallå. Försök att prata. Berätta någonting om er själva. Om tiden här i huset. Hur var det att bo här? Finns Jenny eller Tommy här? Kan du säga ditt namn om det här? Någon som kan säga mitt namn då? Jag heter Joel, jag är Tobias. Nu när jag vet våra namn, kan du säga något om våra namn? Kan du säga hej Tobias, hej Joel? Finns Roger här i huset? Roger, är du här? Finner oss igen. Det är samtliga av oss. Kan ni se mig och Joel? Ser ni att vi sitter här vid bordet? Hur många personer är det här inne just nu? Har någon dött i det här huset? Har någon dött här? Är ni rädda för oss? Vi vill inte kommunicera. Vi vill bara prata med er. Han som bor här, han tror att ni är snälla. Att ni är goda och positiva energier. Man hör lite smårösta ibland, men det är svårt att tyda. Kan ni se oss? Kan ni säga namnet på den här gården? Vad heter den här gården? Mycket smycke som kommer att komma med. Det var något så lätt. Vad heter den här gården? Ja, det var den största mansrösten.
Ja, alltså första känslan eller... Nästan 3-4 ord. Ja, det var några ord. Vad sa du eller... Vad sa du? Nej, ja. Det är så svårt när vi lyssnar så stämmer det inte. Nej. Du bara tycker du är otroligt låter. Vad heter du? Du med manliga rösten. Heter du Roger? Man kan också tänka sig fågel, men jag tycker så Roger. Roger, ja. Ja, det låter som Roger. Det är du som är Roger alltså. Har du ett efternamn? Kan du säga ditt efternamn, Roger? Kan du säga ditt efternamn, Roger? Vilka är det där? Roger, har du varit sjuk i det här huset? Har du bott i det här huset, Roger? Det lät som en annan typ av matslöp. Jag var med, jag vet inte. Roger, var du sjuk när du bodde här? Dog du i det här huset, Roger? Vet du om att du är död? Att kroppen är död? Vad heter du efternamn, Roger? Efternamn, Roger. Efternamn, Roger. Hallå? Vi kommer in och sätter oss här. Ser du någonting? Ja. Jag sa hej. Ja, så. Så går du sitta här så ska. Hej, hej. Är det någon här inne? Hallå? Är det någon här? Om jag ställer den här... Här? Så ni jättegärna komma fram och prata. Hallå? Kan Roger säga sitt efternamn? Kvinna. Ja. Hallå? Hur många energier finns i det här huset? Kan någon svara på det?
Vad heter Roger i efternamn? Om annan än Roger säger sitt namn. John, kanske. Det blir intressant att lyssna på sen. Kan du säga ditt efternamn? Kan du säga hur gammal du är? Kan du se oss? Ja, så är det. Kan du slå ner burkarna på bordet? Slå ner burkarna om du kan det. Antingen i köket eller här inne. Hallå. Finns det någon kvinna här som behöver hjälp härifrån? Som vill komma härifrån? Roger, är du med oss här i rummet just nu? Här i rummet just nu? Här i rummet just nu? Hallå? Kontakt. Vad heter Roger i efternamn? Roger, vill du inte säga ditt efternamn? Känner ni Roger? Roger? Kan du säga ditt namn igen? Känner du Roger Pontare? Nej, snabbt nej.
Ser ni oss här inne? Jag får flytta kameran sen. Ser ni här? Stör vi dig, Roger? Vad heter ni efternamn då, Roger? Vad du säger så... Det lät sådär så. Ja. Om vi inte stör dig, som det lät som du svarade, då kanske du vill berätta ditt efternamn. Det skulle betyda jättemycket om du kunde säga ditt efternamn. Har du jobbat här på markerna? Är det mördare här? Fanny! Finns Fanny här? Fanny från Mårtsbo. Är du här? Vad radiostörning. Jag får ta här nu. Ja, men det där var radio, alltså. Det var bara några ton. Radio, alltså. Det var bara några ton. Radios, det var bara några ton. Det är rätt, jag har inte fått till lugn. Jag tror, hallå, kvinna.
Roger, har du gått och lagt dig? Finns det en parallell värld? Jag vet. Kan du slå ner burkarna på bordet? Roger. Kan du slå ner burkarna på bordet? Grymma. Ja. Kan du slå ner någonting på bordet här? Burkarna eller någonting annat? Hallå? Roger, vad heter du efternamn? Om du säger det ska jag sluta fråga. Roger. Andersson. Lindström. Okej. Finns det någon kvinna i det här huset som har dött här och är kvar här? Opera. Kan hon säga mitt namn? Nu stänger en dörr. Nu stänger dörren bakom mig. Tryck. Bakom mig. Tryck. Bakom mig. Tryck. Ja, du måste trycka. Klockan. Kvinnan som sa tryck. Tryck på dörren då. Om jag stänger dörren då, kan jag trycka upp den? Kan du öppna dörren åt mig? Ja, försök öppna dörren då.
Alltså akta, tror jag. Nej, jag vet inte. Akta med. Jag vet inte, jag kanske hörde fel. Gick så fort. Jag kanske hörde fel. Gick så fort. Jag kanske hörde fel. Gick så fort. Det går samma upp. Det är lite fint. Typ det är som mansröst som... Öppna dörren. Gör det. Ja, men det är du som ska göra det. Inte jag. Hon kanske sa åt någon annan att göra det. Gör det. Öppna dörren då. Det är mycket intelligent kommunikation här just nu. Ska jag flytta på mig? Hoppa då in nu då. Bevisa för hela världen att ni pratar och kan öppna en dörr i samma sekvens. Det skulle vara det optimala beviset. Krävs det mycket energi för att öppna dörr? Jag får för någon mansröst där. Mm. Jag vet inte fan vad han sa. Kolla kanske han sa. Putta upp dörren. Låga. Kom igen nu. Visa att du kan öppna dörren. Ta i allt du kan och öppna dörren. Det är ganska tung dörr i matchen. Det går inte öppna där så här enkelt heller. Nej, nej. Stilla. Ingen får klara att öppna dörren alltså. Om ni ger flera energier här så kanske ni kan hjälpas åt att öppna dörren. Putta upp den tillsammans då, om det är svårt. Det verkar som att de klarar av att öppna dörren. Lite svaga. Vad heter du efter någon gång? Har du dött i huset här, Roger? Eller har du jobbat här? Lod av sjukdom här i huset, Roger. Här i huset, Roger. Här i huset, Roger. Ja. Det säger man. Nej. Roger, är du här med oss just nu? Stå jag här runt om oss nu. Stå jag här runt om oss nu. Stå jag här runt om oss nu. Det är som massor. Japp. Det är sen en kvinna röst på det. Hallå. Det var det. Känner ni Roger? Vem är Roger? Vad hade Roger för yrke?
vardagsrummet. Vänta kanten. Roger! Är du här, Roger? Vad heter du i efternamn? Vad heter jag? Finns det ett liv efter döden? Finns det någon energi som låter åka här? Du har det. Eller vad hörde du? Ja, det är nog klart över. Det är lite för grej. Ja. Finns det någon energi från Ålborgen här? Ja eller nej? Hallå? Ska du spela någonting hos er? Eller här? Vi sätter igång någonting. Eller här? Vi sätter igång någonting. Eller här? Vi sätter igång någonting. Kvinna? Tycker du om musik? Det är svårt att följa burkarna. Hur... Ja, Hur många har dött i det här huset? Hur många? En kvinna. Jag tyckte hon sa någon. Hur många energier finns det i huset? Finns det en energi som heter Roger här? Vad heter han i efternamn? Roger någonting mer. Har ni levt en gång i tiden? En
Har ni jobbat eller bott i huset? Jag har så satt mig. Hallå. Tobias och Stammar. Roger, finns du här? Det är min mag så lätt. Har du klockan eller? Ja, den är där borta. Okay. Finns det någon här inne med oss? Kan du säga ditt namn så högt du kan? Din mage. Kan ni se oss? Stäng av den här. Låt det bli klart. Hallå. Tobias och Stanna. Andas tungt. Den där saken är så white noise apparat. Sen ger från sig ett white noise. Ja, man hör inte det, men det ska hjälpa till vid kommunikation. Finns det någon här inne hos oss? Det är någonting som låter, men kanske en bokhylla som låter, eller? Klocka, klocka kanske, ja. Det här var något annat ljud där ute. Ja. Vi ställer ner den här, ska vi se. Tar vi burkarna och allting mitt framför dig. Lägga med soffan. Undrar vem som har bott där inne. Alltså vid namn och sådär. Mm. Undrar den där sjuka mannen kan vart. Roger, är du här? Det är enklare att säga sitt förnamn än efternamn.
Kan ni se att vi sitter där inne nu? Kan någon göra en hård knackning någonstans i huset så vi vet att ni är här? Knacka i huset någonstans så vi vet att ni är här. Och så låter. Finns det någon energi här inne? I soffan så lätt. Är någon ska säga våra namn då? Vad heter ägaren? Han som bor i huset. Då ska säga hans namn. Om det är någon som vågar. Prata. Kom och prata med oss då. Oj. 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 Jag vet inte var det kommer ifrån. Det knäpper från tak eller? Nej, det var stolen jag satt på. Det lät som en snarkning alltså nyligen. Har du så lätt eller? Men det är snarkning alltså nyligen. Har du så lätt eller? Men det är snarkning alltså nyligen. Har du så lätt eller? Men det är rart. Nej men så här. Ja det är rart. Som kommer återkommande. Allting är den där klockan. Men den där är någonting som låter från högersidan där. Ja och men ibland kommer det återkommande rart. Knacka någonstans. Knacka någonstans. Knacka någonstans i huset. Högt. Ja, det är så lätt också. Var inte min mage i alla fall. Nej, inte min heller. Tommy, här är du. Vem är Roger? Hör du? Mm. I köket. Det är som hasande där ute. Det är svårt att placera. Är det verkligen så här lugnt och skönt hela tiden?
Så att den här rör på mig lite. Ser ni Tobias där borta? Kan någon komma och ta på honom? Finns det någon här överhuvudtaget? Jag går till köket. Sätt oss i köket. Finns det någon här ute? Du kan säga någonting. Kommunicera med mig. Jag som går. Finns Roger här? Sitter någon vid bordet? Mm. Ja. Är det någon som sitter här? Hallå? Kan du lyckas slå ner burkarna? De här två burkarna som är här, kan du lyckas slå ner dem? Den översta. För bil så kom förbi. Hallå? Jag kommer att ta på mig om du vill. Jag stänger en dörr eller öppnar en dörr någonstans. Tobias som kommer. Ta ner den där blinkaren som står på bordet. White noise. Är det? Med Roger. Arbetar Roger här? Bodde han i huset? Tobias som öppnade dörren bara. Bil som åker förbi.
ta kameran en stund. När vi pratar, det kan komma RF när som helst. Att man, precis. Bara för att vi ställer en fråga så behöver inte komma någonting. Vi kan prata med varandra. Som vi sätter i brunnen till exempel så kommer någonting. Det verkar väldigt lugnt. Återigen, det är svårt att få någon, att någon kan slå till någonting eller stänga någonting eller öppna någonting. Det är jättesvårt. Bara vad heter det? Bara vatten egentligen som lyckas få någonting falla på dig så dörrar som gått igen. Precis. Och det som är intressant är, det är ändå det gungstolen som man pratar om som ska gunga och bli utkastad ur och så vidare. Mm. Det måste finnas någon kraftfull energi i det. Ja, och där vi upplevde med dörren som gick igen flera gånger om, det var ju faktiskt in till det rummet där en kvinna dog vid barnafödseln. Ja, just. När hon föddes så dog hon. Ja, det kan ju skapa en del dålig energi. Ja, och just där så flög grejerna. ED-mätaren flög ner där och så dörren, ja. Dörren smällde igen. Bio smått förbi, ja. Det är jävla trafik utanför här, måste jag säga. Ja. Vägen till Norrtälje. Ja. Roger, är du här i köket nu? Har du jobbat där, Roger? Är det som att fixa taket? Min axel som knakar. Min mage. Okej. Det ryktas som att det här byggnaden ska rivas. Ska ta bort det här. Vad tycker du om det? Om de river hela den här byggnaden? Hallå? Är det okej att vi är här inne och undersöker? Ska vi kommunicera med er? Gammal tavla det här. Först föreställer det här då. Någon ska säga vad det är för någonting att peka på. Gå vidare i korridoren. Tröska. Hallå. Har vi en liten jämpunkt som jag har? Finns det någon här? Att någon ska stänga dörren? Åh, någonting som blinkar där.
Mm. Tommy, Jenny, Roger. Kom och prata nu. Jag ser det som blinkar här igenom. Du gör det, va? Ja. Det blinkar någonting bakom där. Där. Det kommer en blink var femte sekund. Mm. Kolla nu. Kolla nu. Där. Mm. Vad är det för något? Jag vet inte. Han har ställt upp någonting där. Jag kan inte vara någon som vågar prata med oss. Kanske inte finns någon energi i huset. Kanske rädda för oss. Ni ska komma fram och ta på oss. Är någon som ser oss just nu? Saknar ni livet som människa med kropp? Varför är det så svårt att kunna stänga en dörr då? Krävs det mycket energi för att stänga en dörr? Gör ett ljud. Man knackar igen då. Finns det någonting här inne då? På toaletten? Jävlar vad med ljus det blir på. Bilen åker förbi. Mm, reflekteras i fönstren. Det här knäppte du till ganska bra här inne. Mm. Första gången vi har något här inne. Ja. Men då ska jag knäppa till igen här inne. Knacka eller någonting. Jag knackar tillbaka. Jag slog i här. Ja. Karmen. Detta hus var helt fantastiskt att undersöka. Vi fick massor av intressanta ERF där vi fick ordentliga svar på våra frågor. Vi fick som vanligt namnen Tommy, Fanny och Jenny när vi kommunicerade. Varför de namnen återkommer hela tiden är svårt att svara på. Kanske är det så enkelt att de följer med oss under våra undersökningar. Tord, som bor i huset, upplevde paranormal närvaro. Och visst finns det energier i huset. Vi dokumenterade massor av ERF, men det finns tre väldigt intressanta saker som vi dokumenterade och som sticker ut lite extra.
Den första handlar om Roger och alla svar vi får från honom. Det känns som vi kommunicerar med två olika Roger. En yngre och en äldre. Den äldre har en mörkare röst och svarar oftare, medan den yngre har en ljusare röst. Vi har koncentrerat oss på den äldre Roger då han svarar oftare. Lyssna på hans röst och svaren vi får. Är inte detta samma röst? Vad heter du? Du med manliga rösten. Heter du Roger? Man kan också tänka sig fågel, men jag tycker att det är Roger, ja. Ja, det låter som Roger. Du är du som är Roger alltså. Har du ett efternamn? Kan du säga ditt efternamn, Roger? Kan du säga ditt efternamn, Roger? Mycket energi är det där. Roger, har du varit sjuk i det här huset? Har du bott i det här huset, Roger? Stör vi dig, Roger? Stör vi dig, Roger? Nej, nej. Den här kunde faktiskt ha rust också. Jag ska plocka ett svar faktiskt. Men vad heter ni efternamn, Roger? Vad du säger så... Det lät som hans röst. Ja. Om vi inte stör dig, som det lät som du svarade, då kanske du vill berätta ditt efternamn. Det skulle betyda jättemycket om du kunde säga ditt efternamn. Roger. Roger, är du här med oss just nu? Stå är här runt om oss nu. Stå är här runt om oss nu. Stå är här runt om oss nu. Den andra intressanta saken är när jag säger kontakt och får namnet Fridel. Friedrich Jörgensson var en pionjär inom ERF-forskningen och fick ofta ordet kontakt då han kommunicerade med energier. Friedrich hade smeknamnet Fridel, och att vi får denna ERF då vi säger kontakt är intressant. Kan det vara någon energi som Friedrich kommunicerat med förut? Eller är det en energi som har kunskapen om Friedrich och hans historia? Kan det vara en yngre Fridel som kommunicerar med oss? Hallå?
Kontakt. Vad heter Roger i efternamn? Den tredje intressanta saken är när vi frågar om det finns en parallell värld, så får vi svaret jag vet inte. Kan det vara så att energin är kvar i vår värld och inte har vetskapen om en fjärde livsdimension? Eller är det så att vi kommunicerar med en energi som redan är i den fjärde livsdimensionen? Detta är riktig kommunikation med relevanta svar. Helt fantastiskt. Finns det en parallell värld? Jag vet inte. Jag vet.